Det finns en stor mängd företag i Västernorrland med både potential och vilja att växa, men som inte gör det av olika anledningar. Det kan bero på brist på tid eller brist på kompetens inom vissa områden. Det här tillväxtprogrammet, det är till för dem. På Kinab så skapar vi fräscha återvinningsmiljöer genom att tvätta alla slags återvinningssopkäll som finns runt om i landet. Vi vet att vi är bra, men vi kan göra saker bättre. Kinab har tagit stora steg de senaste åren. Vi har expanderat ganska ordentligt, närmare 50%. Och i det här klivet framåt så behöver vi som ägare och bolag ta hjälp av andra. Och det gjorde vi i och med Scale-up-programmet. Varje företag matchas unikt med 4 personer som har egen lång erfarenhet av företagsutveckling. Vi kallar dem coacher. Det gör att företagen får kompetens och kan stärka upp och komplettera deras. Gunilla Eklund heter jag. Just nu så jobbar jag som ekonomichef på Ågrenshuset. Och min andra halvtid driver jag mitt egna bolag som heter Cleverec. Man har sett mycket olika saker som har med ekonomi att göra. Stora bolag, små bolag. Henrik Sjöström heter jag, är ju vd för Savetech Micropumps AB. Vi utvecklar, tillverkar och säljer mikropumpar på en global marknad. Ja, men vi siktar ju på att växa, och för att göra det behöver vi sälja mer och nå ut till rätt marknad och rätt kunder på ett mer proaktivt sätt. Hur följer vi upp på rätt sätt och hur gör vi saker på rätt sätt? Så att man inte lägger ner mycket tid på moment som man kanske kan rationalisera bort och därmed tjäna pengar. En av de saker som vi har fått bra hjälp med i det här programmet, det är att vi har kunnat skala ner våra mål till att veta vad vi ska göra här och nu idag. Vi har fått mycket hjälp av Bizmaker, och det jag uppskattar mest är väl att vi får prioriteten rätt på det vi vill göra och kan gå vidare med en tasklist som vi faktiskt kommer i mål med. Genom att investera tid i strategiskt arbete så vinner man faktiskt tid längre fram och öppna upp för de möjligheter som finns.